Tjena, tjena hörni. Jag såg, jag gick in, eller jag vaknade mitt i natten här. Alltså förut. Nu är det, klockan är typ 9:30. Men 5-6 i morse så vaknade jag och såg på Don V's Snapchat, alltså Versace Doss. Och då såg jag att han till och med är med i en tv-serie som sänds på SVT Play. Och jag blev jävligt nyfiken och gick in och kollade lite där. Och alltså helt ärligt, jag fastnade direkt. Den var sjukt bra, alltså. Jag brukar inte göra svenska serier eller så här, men den där innehöll liksom dagens ungdomar och fester och snacker i snack, musik, allt möjligt. Droger, vapen och så vidare. Så jag kommer länka skiten här nere i beskrivningen. Så kommer jag länka. Så bara in och kika. Ni kommer, jag lovar er. Ni kanske inte gillar svenska serier. Men den här kommer ni gilla 100%. Och jag tycker det är en dunderserie av SVT. Och det är 3 stycken avsnitt som har släppts hittills. Det kommer komma 3 stycken till nya den 21 april 02. Och sen är det totalt 9 delar. Så att in och kika. Så den här var riktigt bra. Och Don V gjorde det jävligt nice. Jag skulle fan se honom som en skådespelare. Så helt ärligt. Han gjorde det jävligt bra. Så hoppas det blir typ en säsong 2 av det där. För att det där var riktigt, riktigt tungt. Bra jobbat SVT. Och alla som var med i den serien. Riktigt nice. Hejdå.